skulle jag kunna få sitta där bredvid... Det är min farmor. Det är farmor. Hej farmor. Typiskt. Tack. Det är lugnt. Prosit. Oj, förlåt mig. Min allergi är så... Det är oftast bara hundar jag inte tål. Jag kanske ska flytta på mig. Nej, vänta. Nej, det är nog bara min farmors parfym. Ja, till och med jag kan bli lite allergisk liksom. Jösses, nu så. Jag tror säkert farmor vill gå där bak och hälsa på sin gamla vän Velma. Eller hur, farmor? Okej. Okay. Oj. Det där ser ut som Scooby-kex. Ja, jag vet att de är till hundar. Men de är 100% vegetariska och jag älskar dem. Typ jag också. Häftigt! Jag har aldrig träffat någon som älskar Scooby-kex. Inte jag heller. Jag heter Mary Jane. Typ det är mitt favoritnamn. Menar du det? Ja. Lägg av.